Samspel är ett spel för er som nyblivet föräldrapar. Att bli förälder det är en omvälvande livshändelse som innebär att ni som par ställs inför nya utmaningar som ni behöver hantera tillsammans. Forskning har visat att föräldrar önskar mer stöd kring sitt föräldraskap och sin parrelation. Och vi har skapat Samspel som ett stöd för er nyblivna föräldrar att prata om frågor som kan vara värdefulla att prata om när man har barn tillsammans. Mm. Och Samspelet spelar man alltså på varsin mobil men tillsammans. Så när man har laddat ner appen och synkat ihop sig så består det av ett antal quiz. Och I ett sånt här quiz så svarar man på frågor och då kan till exempel Caroline få en fråga. Eh, vem var det som tog initiativet till att ni träffades? Och då får jag motsvarande fråga. Att vem menar Caroline tog i första initiativet när ni träffades? Mm. Och så då får jag försöka gissa vad du tänker om det. Och sen går vi igenom det tillsammans och sitter och, och kollar av vem som vet mest om den andra och så kan man då prata om det här om, det, ja, om man är överens eller inte överens. Just det. Sen finns det också en trivia del i varje quiz som handlar om lite mer allmänbildande frågor som rör föräldrar i Sverige. Och där handlar det också om att man ska ha ganska bra koll på den här faktan som vi har tagit upp i, i Samspel. För det är ju ett litet tävlingsmoment det här med Samspel. Mm. Den som har flest rätt är den som vinner de här olika quizen. Och då får man ett pris i slutet. Vad kan det priset vara? Ja det kan till exempel vara att man får lov att berätta om sina framtidsdrömmar, hur jag tänker om livet om tio år. Och då består ju vinsten i dels att jag ska få lov att berätta om mina drömmar men också att min partner ska lyssna till de drömmarna som jag har. Så hela syftet är att, att uh, få en chans att prata om saker? Precis. På ett lekfullt sätt. Det är ju ett spel fortfarande. Mm. Och det här spelet finns både på, på App Store för, för uh, iOS och uh, Google Play för uh, Android. Och när ni har laddat ner det till varsin enhet då är det viktigt att ni är på samma wifi för att synka ihop er. Eh, för då är det så att man väljer en bild som man vill använda som representerar en själv. Och så kan man då se partners bild dyka upp och så, så kopplar man ihop sig. Och efter det så kan man spela var för sig eh, på olika ställen. Men sen ska man ju träffas och gå igenom när man har svarat på quizen. Ja, yeah. mm. för det är viktigt. För det är ja. det som är tanken med samspel, att ni tillsammans ska prata om de frågorna som vi tar upp i samspel. Mm. Så. Hoppas det blir kul. Ja, yeah. stort lycka till med ert samspel som nyblivna föräldrar.